utövare var en par av sönder som en holländsk kille. En holländsk individ. Individ. Och hans hustru, hon var nu toppkvinna. Och de har tvillingbarn. Och så håller de laga mat och så. För det här. Och människor runt hela världen har suttit och kommunicerat med varandra. Jag har en... Men vann hon någon cash prize? Ja, de vann. Jo då, han vann Volvo 70. Åh, herregud, han är skyldig med en åktur, för vi snackar med varandra väldigt mycket. Men man kan väl inte vinna det här racet om man inte kan väldigt mycket om det. Nej, men det var det som var det. Jag har lärt någon mig med. Paul Devin kunde väldigt mycket om segling. Absolut. Ja, för annars kan man inte vinna det här. Och vinna. Och hur fungerar, hur människor fungerar ombord. Ja, det är kanske mindre, det behövs inte. Men navigering och liksom... Segelbara, alltså. Ja, visst. Cool. Att lägga upp en bana, att hitta liksom, fördelar på lång sikt och kort sikt och så vidare. Att sätta upp en strategi och allting. Och då har vi en grupp som heter Liberation Tigers. Vi är även, just nu seglar vi med haitiansk flagga. Vi tar sådana... Liberation Tigers! Och så har vi... Du är helt galen! Ja, men det är symbolik. Det finns en symbolik som är ärlig. Vi försöker liksom hitta på saker som är goda. Alltså, nu seglar vi med haitiansk flagga. Och hela gänget seglar med haitiansk flagga. För att vi hittar på allt sånt. Hur kan vi stödja saker och ting? Så det är jätteroligt. Så jag vill att du skriver... Men nu får du ta ett papper här. Alltså. Eller vad? Du kan... Ja.